Tjena, välkommen till Över ett glas. Även denna dag. Idag ska vi testa en Södermalm pilsner från Nils Oskar. De har ett samarbete med restaurangen Akkurat i Stockholm. Helt enkelt. Jag har varit ute och fixat lite i bastun. Jag har skruvat upp såna här skydds som heter typ såna här eldfasta tjosan här. Men det ser ut som ett nitblad. Vad fan heter det? Ja, skitsamma. Sådana här skruvar upp i alla fall. Så nu är jag törstig. Och vad passar om inte en pilsner? Där, Nils Oskar. Deras gube. Ja, jag vet. Det ska inte stå Tuborg på glaset. Men nu gör det det. Trevlig ljus, bra bubblor, lite skum. Den ser ut som det ska göra. Det här är ju vackert, så är det. Milla, sluta! Jag är hundvakt åt morsans hund här också. Det har tydligen åkt ner någon godisbit under whiskygloben här. Det kommer kanske bli mig hem här, det får vi väl se. Det här, vad sa jag? 5%, det är en pils i tjeckisk stil. Den kostar 26,50 på bolaget, såg jag. Dock har jag beställt den via Glasbanken. Ni vet, jag har sagt, de är sjukt snabba leveranserna. Mindre än ett dygn. Jag luktar lite här, jag är törstig. Korn-ton, pilsner. Det luktar precis som det ska om en pils. Punkt. Här luktar lite gott. Ljust bröd. Och så drog kylen igång. Det skit jag i. Nu är jag törstig. Skål, ölvänner. Ja, den lirar. Den lirar, den sitter inte i vägen inte. Vad gott. Trevlig, frisk, lagom beska, inte för mycket och inte för lite. Bra balans där. Läskande. Fräsch. Det smakar som det ska. Trevlig. Det står att jag ska läsa på här. Men jag har mycket kvar i flaskan. Så att jag kan i och för sig läsa ändå. Men jag tar det jag har skrivit upp. Storyn om den här först då. Nils Oskar Södermalmspilsner är en riktigt fin och maltig lageröl med bra balans och tydlig karaktär. Givetvis är det en välgjord och smakrik öl producerad utan stress. Lagringen får helt enkelt ta den tid det traditionellt gör. Nils Oskar Södermalmspilsner doftar och smakar underbart. Ölet är filtrerat men inte pasteuriserat och bör därför förvaras mörkt och smalt för en längre hållbarhet. Sten Isaksson på Akkurat säger så här om Södermalmspilsner: jag och Patrik Holmqvist på Nils Oskar delar många minnen och åsikter om öl. Framförallt har vi en förkärlek till det lite maltigare och ja, dekoktionsmäskade lagerölen från Tjeckien och Sydtyskland. Vi vill ta fram ett öl som vi tycker saknas på marknaden. Ett riktigt fint och maltigt lageröl med den rätta balansen och med tydlig och ren karaktär av dess fina råvaror. Alltså, jag skulle kunna instämma i det. Den är bra. Att jag är lite efterbliven och seg, det har med att jag sitter redan och funderar på vad jag ska ge för betyg. För den här är ju riktigt bra för att vara en pilsner. Men alltså, för jag vet, jag är lite inne och snuffar på om det ska bli toppbetyg. Men kanske inte, jag ska snart bestämma mig. Ja, nu läser vi här då.
Ölet du håller i din hand föddes som ett jubileumsöl till restaurang Akkurat på Södermalm i Stockholm. Ölkrögare Sten Isaksson, Nils Åskarna, egna bryggare Patrik Pall Holmqvist delar många minnen. Ja, men det har jag ju sagt. Tog fram men inte tillverkade på svenska marknaden. Ja. Ett öl som inte stressat, det sa jag också. Malt från Norden och riktigt... Och rikligt med tjeckisk spashumle, spashumle heter det kanske, präglar doft och smak. Mm. Tycker om den här. Kan man ge en pilsner ett toppbetyg? Det kan man kanske. Vilken var det senaste jag gjorde där? Det var Engels prima lager, va? Mm. Om vi jämför med Engel som jag satte toppbetyg på, jag tror det var den senaste, sista senaste jag satte toppbetyg för, på en pilsner eller lager på. Den var ju lite spretigare i smaken och det var därför, och med kraftigare beska än den här, det var därför jag fastnade lite för den. Jag gillar de beska. Den här är så sjukt välbalanserad, precis som de sa där. Som ni som liksom köper en stor stark och dricker. Det kan ni ju göra och det kan jag också göra. Det är inga konstigheter, men det är ju inte gott. Men det här är ju en god pilsner. Den här är lätt värd. Och vad sa vi? 26 spänn på bolaget och det här är ju en halv liter, eller hur? Ja. Det är ju prisvärt. Vad fan, köp en sån här istället. Det är värt varenda krona. Nils Oskar då, det där har vi tagit många gånger. Jag harvat om det flera gånger för Nils Oskar är ett av mina favoritbryggerier. Allt därifrån glimmar skulle jag kunna säga. Jag har inte sprungit på någon dålig härifrån. Det är riktigt kvalitativ öl och jag gillar Nils Oskar. Så enkelt är det. Jag kollade på Antwerpt. Jag hade 16 olika eller individuella incheckningar härifrån också. Nu kommer jag inte ihåg vilka som var. Morsans hundeknäpp. Ja, jag kommer inte ihåg vilka. Jag har inte skrivit upp vilka jag har i topp och vilka jag har lite sämre. Men som sagt var alla därifrån. Det är riktigt kvalitativ öl. Ja, men bara för att gnälla för att jag har sagt så mycket positivt nu. Deras julöl nu i julas, va? Hette den kalasjulöl? Den var inte topp bara för det. Ja, nej men så var det. Den var inte så där jättebra. Men det var en. Men allt annat har varit riktigt, riktigt grymt. Hej du hunden. Ja. Öldrickarna på Untappd har gett den här ett snitt på 3,35. Det är högt för en pils och på rate B 3,5. Det är lite högre helt enkelt. Smart drick och 87 overall och 99 i stil på den här rackaren. Ja, men då är jag inte helt ute och cyklar. Då är det fler som tycker som jag och jag tycker den är bra. Titta här. Titta på bubblorna. Det är som man kan liksom. Nej. Kan inte bestämma mig. Det är därför jag sitter här och såsar. Ni får väl stänga av om ni vill. Men jag vill bestämma mig. Jag kan klippa och fundera. Men iddas. Nej, det funkar inte riktigt så. Jag tippar upp det här också för att fördriva lite tid. Vad kan jag mer säga för att fördriva tid då? Iron Maiden, bra skit. Och framförallt Foam Media Productions. Det är de som har gjort mitt intro och outro här. Riktigt bra, bra företag som hjälpt till med, ja, med all form av media. De filmar reklam, ja, hela kittet, allting. De syr ihop precis vad ni vill ha. Det är inga konstigheter. Bra priser, bra att göra med, trevliga. Är fantastiskt. Jag kan bara rekommendera det. Så behöver ni någonting, sociala medier, reklam, någonting tryckt, profilprodukter, vad som helst. Kontakta Foam Media Productions.
Alltså varför ska jag sitta här och fundera? Vad ska jag snåla och jag är inne och säger på att det kanske blir en topp? Men jag får... Jag har druckit godare öl, det har jag. Men pilsner är ju inte en sån här stil som man bara... Åh, vilka smaker, fantastiskt! Så är ju inte en pilsner och det är inte den här heller. Men en pilsner ska ju vara en pilsner. Och i pilsnerstilen är den här extremt bra skulle jag vilja säga. Nej men alltså, jag slutar gidra nu. Jag sätter topp på den här. Det får bli så. Och det är för att det är en bra balans. Det är en skön beska. Inte för mycket. Utan den är väldigt välbalanserad. Och framförallt får vi faktiskt säga priset. 26,50. Nu har jag räknat ut vad det blir liten. Men 26,50 för en halv liter. Som är riktigt fin. Det blir prisvärt och då höjer jag betyget rakt av. Vi ska inte vara kinkiga på det. Nej, jag avslutar det. Och dessutom all öl med en story, vilket den här har en jättebra story. De brygger på helt rätt sätt och allting. Det ska premieras. Och där. Nej men alltså, jag behöver inte övertala mig själv. Jag har sagt fem nu. Skål. Så är det. Tack så hemskt mycket Nils Oskar. Det var fantastiskt som alltid. Skål för Nils Oskar och för Södermalms Pilsner. Och pröva den här. Prisvärt och jävligt gott helt enkelt. Skål på er. Simma långt. Tjena!